Ja, men hej och välkomna. Mitt namn är Lillkungen och idag så är vi tillbaka med It Takes Two. It's Rose! Rose! Bunny! She can't hear us. Over here. I know the way. I'll take you there if you help me save my friends. What friends? My cool friends. We used to be important. En hammare. Ja, vi tar det. Ja, där är det. Det ser dock ut som en död fisk. Yes. Om det gör det. We got a flying nail and a talking hammer. Let's go. Vi har en flygande spik och pratande. Jag känner mig så tog nu. Jag flygande spik. Det här var fett kul. Okej, men hur, vad är det vi ska göra? Är det det här vi ska göra? Vänta. Vad är det vi ska göra? Är det det här vi ska göra? Vänta. Okej, ja, jag trodde vi var tvungna att vara här uppe. Jag exploderade den där. Alltså, låt kvinnan med hammaren ta det. Ja, bra. Hammarar dem. Är det något i den blå, tror jag? Vi behöver en ny jacket, ja. Vilken blå? Ja, det var en blå grej här. Alltså... Du ser dem där. Skjut på dem där. Vilka? De gula. Ja, de. Bankorna. Där är en till. Jag gjorde någonting. Nej, jag gjorde någonting. Vad gjorde du? Du ser här. Ja. Jag slog. Här kan du få över mig eller? Jag kan hoppa på den här spiken, tror jag. Nej. Men den är blå. Ja, det är jag som kan hoppa på den. Ah, det är jag är blå, den. Du är grön, tror jag. Ah, så är det du som kan hoppa på mina spikar? Ja. Men om jag hoppar över hit då. Och så sätter du ut en spik. Kan du göra någonting med den här spiken sen då? Jag vet inte. Till spiken här borta. Kan du klättra på min spik? Nej, vänta! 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 Kolla här nu. Kolla på mig. Kolla här nu. Ja. Kolla på den där. Ja. Ser du? Ja, okej. Okay. Så jag ger dig nu. Ja. Bra. Perfekt. Fan vad vi är smarta. Ja. Jag kom att det vart typ 40 gånger svårare på typ. Okej, vi. För det är jag som har hammaren. Okej, skjut då. Inte på mig. Okej. Jag tog i den. Okej, så. Här är över. Perfekt. Jag måste bara komma på hur jag ska få över dig också. Så. Ja, den ska vara där, men... Det var henne. Jag fick två spikar nu. Men om du går dit bort, ja. Kan du göra någonting med dem? Nu måste jag kunna få över dig på något sätt. Så den här har vi ju. Yeah, jag jobbar. Så, bra, nice. Okej, okay. Här är samma sak som vi gjorde förut. Ja. Så att du ska sikta där. Ja, där. Där, ja. Och här också. Okej, okay. Då tar vi oss båda upp. Ja. Vissla inte ner det här nu, bara. Nä! Ja! Ja! Yes! Jag behöver dig för att
komma över. Ja, men det där var lite eget spel. Nej, jag ramlade ner. Men ändå att jag klarade mig, det var fan coolt. Hoppar inte, ja jag tänkte, jag bara hoppar inte du lika högt som jag. Det händer inte mig något. Dammit. Okej. Okay. Jag har två, vill du, kan du hoppa in där? Nej. Nej, men där är vi hemma igen. Ja. Här. Okej. Okay. Jag är över. No. Nej, det är det den. Okej, okay, jag kommer. Så. Okej. Okay. Okej, okay, du... Ska du komma upp här då, eller? Vänta. Det var för hoppade. Jag kunde bara gå igenom här. Åh, oh, det är det där. Jag har med en igen. Vad hände? Nu fattar jag. Ja, och... Okej. Okay. Och nu kan du ta dig in här till mig. Och då kan du skjuta på den där. Okej. Okay. Nu fattade jag. Jag med. Mm. Okej, okay, då ska det finnas en hammare. Ställer någonstans. Ja, oh, vänta du. Ja, oh, du ser dem där nere. Du kan låsa fast de där jävlarna. Ja, ah, okej. Okay. Så då ska jag bara där ja. Okej. Okay. Och så lås fast den där andra också. Där ja, borde det vara. Okej. Okay. Nu ska jag se bara. Men den sätter fast där. Okej, okay, den sitter bra om du bara... Okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay, nu är jag över här. Okej, okay, då ska jag sätta en spik där. Och sen ska jag... Gå hit. Okay, är det något mer du ser som möjligtvis skulle kunna ta död på mig där? Nej, jag ser inget mer som kan ta död på dig just nu. Okej. Jag är med på vad det är jag ska göra i alla fall. Okej, okay, och nu ska jag göra så där eller? Ja, det måste det vara. Så att jag kan hänga i hammaren. På två ställen, eller vad man säger. Och sen... Nu sätter jag den där. Men den där. Jag vill ha den höger. Okej. Okay. Där. Okej, nu bör du kunna gå ner till den där platsen. Jag fick en till spik, ja! Vad fan ska du? Jag vet inte! Okej! Okej. Alltså ångest på hög nivå i det här jävla spelet. Oh. Okej, okay, och nu är det de här. Oh, great. Another trust exercise. What? You think I'm gonna miss?
Okej, okay, nu sitter okay, du här. Okej. Nu är jag här. Och okay. Nu hoppas den. Okej, okay, och då ska jag sätta en där, vänta. Vi tar bort den, sätter den där. Och sen, puff! Och sen tar vi och sätter dig dubbelhoppa. Den väggen framför mig. Jag tar på det, och sen så där. Fan vad det här var krångligt. Alltså det här är sån här hjärnkapacitet du och jag inte använder ofta. Okej, vi skulle jädra verktygen. Okej. Det här tog jag inte. Fort! Med! Kan jag sätta fast den på något sätt eller någonting? Men där har vi någon. Jag kom över där. Jävlar alltså. Okej, då. Och så kommer det faktiskt spikar också. Okej, är metall typ säkert eller? Ja, för... Nej, du ska hamna. Du ska hamna på den. Vänta. Vart ska jag hamna? Där nere. Där nere. Ja, fort. Den går iväg. Jag dog. Okej. Okej, vart ska jag hamna? Jaha, där. Yes. Jaha, vänta. Du skulle ha varit kvar. Jag ser ett hål på hans arm. Jag stod också att det var ett hål på hans arm. Där! Och så där. Oj. Där. Okej, jag är här. Han med! Låset! Okej. Han är livsfarlig. Han gör hål i plattformen. Vad gör han nu? Han glider runt här. Hela den här glider, Jag blir i. Lever du? Nej, kommer han slå med armen. Var beredd. Lås fast. Fan, jag ramlar! Nu slår han igen. Du låste aldrig fast. Jag sprang jag emellan. Jag försökte, men jag missade. Nej, du träffade mig. Men alltså, de här... Jävla... Okej, nu kommer nu handen igen då. Det är till att jag är bakom dig. Den! Jag behöver sikta mot huvudet.
Okej, upp med svaren. Jag tror att det är så här. När han gör någonting med spaden så kan jag skicka iväg dig med spaden. Hänger du med? Ja. Okej, man stendör av det där. Så akta dig. Och det där har jag spaden. Jag kan slå upp på spaden, upp på spaden. Upp på den. Ja, på spaden, nu. Ja, MCF i alla fall. Ja, bra. Vi slår tillbaka. Åh, jävlar. Och vad jag hatar de här jävla spikarna alltså. De var jobbiga, helt seriöst. Jag tror att man måste börja om vi båda dör. Det brukar ju vara så. Okej, två träffar fick vi. Ja. Alltså det går inte att de sågar bort ännu mer nu. För då har vi fan ingen yta överhuvudtaget. Alltså låt mig vara! Åh, jag håller på att dö! Nu, upp! Bra, nice! Alltså, my neck var jag bara i den stora allsmäktiga lillkungen. Du är bara den galna my neck. Vem är Sebastian då? Sågen. Ja. Step on board. Okay, you sure? Come on, it's safe. Okay. Ooh. This doesn't feel safe, I'm not sure. Just relax. Det här känns inte säkert. Don't worry, it's very precise. Sebastian, sling it! Väldigt säkert. Oh no, she's leaving! Rose, wait! We need your help! It's us, mom and dad! Don't close the door! No! Help us out! Rose! Oh, you stupid buck! Oh, you've locked us in, you idiot! Now we're stuck in here! Stuckness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will miss the one that's open. Okay, FYI, there is only one door in this shed. And one window. Good thinking, man! Whoa! Let's go to the window! Whoa! Let's go to the window! Han bara försvann! Det här var ju nice också. Jag vet inte vad jag tycker om hur du såg ut när du åkte upp för backen dock, men... Hoppa! Vad fan är ni? Jag är tillbaka här nu, för fan! Kan jag dö igen? Vart fan ska jag? Okej! Jävlar vilket hopp! Ser du vad jag är? Jag vet... Sitter du fast? Är du död eller vad? Vi startar från checkpoint. Vänta, vad? Alltså, det där är en bugg. Jag var glitchad, ja. Det där var en bugg. Det var en fet bugg. Ja. Du missade. Nej, du. Du ser det. Om jag tar den korta och du tar den långa. Då måste vi ungefär tajma på ungefär när. Du ser, min går ju bara upp så. Och din går ända runt. Så om jag klickar när du är ungefär där då. Okay. Typ nu. Och sen... Nu klickar jag. Perfekt! Woohoo! Bra uträknat. Vad funkar bäst? Teamwork. Åh! Oh, nej, jag missade! Okej.
Jag är inte... Okej, vänta här nu. Låt mig dö. Vänta. Du är skämt. Så du är medveten om det. Okej, så. Bra. Och då kommer vi ut här. Nothing escapes my lenses. Look. Wait, in here? All right. Ska titta in här. Okej. See. Oh, I look dead. Is it dead? Oh, you're dead. What's going on? Oh no. Down there with her dolls, and then you two came alive. Just like that? You didn't see anything else? Well, there was one unusual thing. Why? What happened? She was crying. No, what happened? It's a spell! Ridiculous, Cody. We've got to apply logic. May, okay? We are having a conversation with a pair of binoculars. Oh, there is no logic in that. For goodness sake, I don't even believe in spells. Okay, well, did you believe that you could be turned into a wooden doll? Huh? Exactly! It had to be the tears. It was a spell, I am telling you. So, if it is a spell, how do we break it? Okay, I got this. Yeah, me and Rose, we read all about this spell stuff. I'm a virtual wizard right now, okay? Just give me some space, I need to think. Do you think, come on, okay. So, if the spell was cast through her tears, then in order to break it... Oh. In order to break it, we have to reverse it through her tears. Boom! Right. Okay. We basically have to find her and make... Do you know where to find her, Miss Binoculars? She's in her room. Oh, nej, hennes room. Okay. Okay. Thanks. Come on, May. Oh, but how do we get to a room from here? Easy. We just climb the tree. What? You're never gonna make that jump. Yeah. Watch me. Oh! God damn it! Coming through the bird. Woo! Come on over. We'll throw us the rope. It's too far. Cody, where there is love, no distance is too far. Hey. Oh, shut up and just throw us the rope. Okay, okay, man, relax. Come on, huh? You want the rope? You want the rope? Come on, you want it? You want it? Come on, come on. Take it! Woo! Woo! Okay.